Välkomna till den andra delen av modul nummer 3. Vi tittar i förra exemplet på hur vi gör när vi ska ha en händelse från en knapp som ska göra något. Fördelen med att ha en knapp är ju naturligtvis att knappen har en händelse som heter, eller en property som heter just klick. Det är ju naturligtvis inte alla objekt som har den här klick-propertyn. Om vi tar exempelvis en bild, så en bild har ju ingen klick-property. Bilden har förvisso många properties som inte en knapp har, men eftersom en bild och en knapp inte är samma sak så finns inte naturligtvis alla properties hos de båda två. Om vi istället ska ändra en property för något som inte är en knapp till exempel, så får vi då använda en annan typ av händelse, och vi kallar det här för att vi hanterar en managed event istället. Vi hoppar tillbaka till Trygga Visual Studio och fortsätter på vår kod här, för det vi ska göra nu är att vi ska lägga till ytterligare en knapp, men den här knappen ska vi inte kontrollera med hjälp av en vanlig XAML-hanterare som klick, utan i det här fallet ska vi då använda en sån här managed variant istället. Det vi ska göra är att vi ska lägga till en ny knapp, och det är väl lika bra att börja. Vi lägger till en ny button, lika stor, det vill säga 125 pixlar gånger 35. På den här knappen vill vi att det ska stå managed event. Eftersom den här knappen ska hamna i kolumn och rad nummer 1, så får vi vara så vänliga att berätta detta. Kolumnen och raden är 1, det vill säga en cell in från vartdera håll. Vi måste ge den ett namn dessutom. Den här kallar vi för txt managed event. Och för att snygga till det lite grann så placerar vi den på skärmen ungefär där vi vill ha den också, med hjälp av horizontal och vertical alignments. Sådär. Vi har gjort en knapp, och vi har nu kommit fram till att göra en textblock som innehåller en text som vi då ska ändra med hjälp av den här knappen. Textboxen kan ha texten klicka på managed-knappen som text. Och den här ska vi ha i kolumn nummer 1 och i rad nummer 2. Nu ska vi se här. Vad ska vi göra med? Vi ska placera den lite snyggt också. Jag lägger på en horizontal alignment på center och en vertical alignment på center. Row 1 blir det väl, va? När jag tänker efter. Sådär. Nu har vi det mesta vi behöver för att kunna prata med den här knappen, men någonting som vi saknar är ju naturligtvis ett namn på den. Vi måste ju kunna referera till den på något sätt. Så vi ger den ett name som lyder txt managed event. Sådär. Nu har vi skapat oss ytterligare en knapp. Den här knappen använder vi ingen klick på. Vi ser på den förra knappen vi gjorde där, hade vi en klick-event på. Vi skapar oss nu en ny knapp och vi låtsas att den här knappen inte har någon klick-event. Och av den anledningen så ger vi den istället en namnidentifierare. Och textblocket ger vi också en namnidentifierare. Så,
Nu är det dags att se vad vi kan göra åt för att få den där knappen att lysa upp. Vi hoppar till vår CS-fil, vår C-sharp-fil. Och i den här C-sharp-filen så behöver vi lägga till en del grejer. Under mainpage-funktionen, det vill säga den funktionen som exekveras så fort vi kommer till en sida. I den här mainpage-funktionen måste vi lägga till en ny hanterare för den här händelsen. Vi säger så här. This.buttonManaged.click. Vi låtsas alltså att det finns en hanterare för vad som händer om man trycker klick på den här. Och det som händer är att vi skapar oss en ny hanterare för det här. Den här hanteraren måste vi ge ett namn, så vi kallar den för buttonManagedClick. Det är den funktionen som ska utföras, alltså när klickhändelsen inträffar på det där objektet. Vi ser här att vi har funktionen för vad som händer när vi klickar på den vanliga knappen, och det vi ska göra nu är att skriva funktionen som hanterar vad det är som händer när vi klickar på den här managed-knappen istället. Vi gör en ny funktion. Den här nya funktionen returnerar datatypen void, det vill säga den returnerar inget alls. Den heter buttonManagedClick, och som indata så ger vi den de standardiserade object sender och routed event args e. Så, nu har vi skapat oss en ny funktion, buttonManagedClick kallar vi den. Den får som indata en sändare och en uppsättning med argument till den här händelsen som har inträffat. Det som ska hända när man klickar på den här knappen är att vi ska byta texten på den andra knappen. Vad kallar vi nu den andra knappen? Den kallade vi för txtManagedEvent. Vi säger som så att txtManagedEvent.text är lika med, och så den nya texten på den där. Mycket bra. Klickat här också. Så där, vi har nu skapat oss två stycken knappar, och vi tar hand om eventen klick med hjälp av två helt olika sätt. I det ena fallet så använder vi faktumet att just det här objektet kunde propertyn klick, och därför så kan vi bara göra på det där sättet så att säga. I det andra fallet så använder vi det här managed-sättet istället för att skapa oss. Och det vi gör då är att vi dels lägger till en hanterare för en ny händelse, och den som ska ta hand om den här nya händelsen kallar vi för buttonManagedClicked. Det är alltså ett namn på en funktion, och den funktionen skriver vi här nere. buttonManagedClicked, och det som den här funktionen får som indata är kanske framförallt vem är det som har klickat. Så det vi gör om någon klickar på den här knappen är att vi tar och byter textsträngen där. Jag tänker efter lite här, så har vi gett ett felaktigt namn på ett ställe här. Vi har både kallat knappen för txtManagedEvent och textblocket för txtManagedEvent. Så vi tar väl och byter namn på, ska vi ta knappen. Kallar den för txtManagedButton istället. Så, dags att testa. Vänta lite, får byta namn på den där också. txtManagedButton kallar vi den där. Då får vi naturligtvis kalla den för samma sak där för att det här ska fungera. Nu kan vi se. Ctrl F5. Hmm.
verkar fungera, bortsett från att vi har placerat den här knappen lite tokigt i fel kolumn. Vi hoppar tillbaka till vår XAML-fil och säger att den här knappen ska vara i kolumn nummer 0 istället. Den ser lite bättre ut. Vi klickar på XAML-event-knappen och ser att texten byter som vi gjorde i förra exemplet. Och så klickar vi på Manage-knappen och vi ser att vi har då fått den där texten att ändra sig också. Så, efter lite mödor så fungerade allt precis som det skulle göra. Och det vi gjorde här var alltså då att vi skapade oss ett objekt. Nu råkar objektet vara en knapp. Men till skillnad från det första eventet där vi hade en property som heter just klick, så låtsades vi i det här andra fallet att vi inte hade någon klick-property. Och det vi behövde göra då var att ge ett namn på knappen och ett namn på var nu resultatet ska hamna någonstans. Och i C-sharp-filen gå in och skapa oss en ny hanterare för en sån här händelse som heter button manage click, och i button manage click berättar vi vad det är som ska inträffa när en sån händelse inträffar. Så, det var den andra delen och vi ses alldeles strax i den tredje, hoppas jag.